Ja, väl på NIVA då, vad gör vi där? <laughs> ska vi operera de här patienterna? Ja det beror ju förstås på vad det är för patient. Om det kommer en traumapatient så är ju de generella överenskommelserna och den generella konsensus i de flesta guidelines att man ska förstås utrymma, utrymmeskrävande skador, stora hematom eller kontusioner som har flyttat ihop. Konstruktioner kan det ibland vara så att man räcker med att dekomprimera och ta bort benlocket och man kanske inte vill utrymma själva vävnaden för att det inte är en manifest skada. Men när det är ett hematom brukar det oftast vara så att man utrymmer det om det är åtkomligt. Sen när det gäller dekompressiv hemikraniktomi är det inte lika lätt att säga vad vi ska göra. Det har kommit ett par studier de senaste åren som adresserar det här området. Då, just dekompressiv ensidig eller dubbelsidig hemikroniktomi vid refraktär p stegning den första studien som kom var en stor studie från Australien och Nya Zeeland, DECRA studien visade, heter den dag, och den visade att man fick förvisso lägre ICP-värden och kortare intensivvårdstid om man dekomprimerade de här patienterna men sämre outcome. Den studien har kritiserats för att man gick till dekompressiv hemikroniktomi redan efter 15 minuters ICP-förhöjning över ICP-20. Det stämmer sällan med hur vi i kliniken utan det krävs ofta en längre tids icp stegning innan man beslutar sig för dekompressiv hemikroniktomi. Så förmodligen har man opererat för många patienter i den här studien. Man har opererat patienter som kanske inte borde dekomprimeras. Och det kan förklara varför man får sämre outcome därför att kirurgikomplikationerna övervägde nyttan. Ett par år senare kom RESCA-ICP, en studie som har koordinerats från Cambridge och den har haft lite andra målsättningar. Där har man väntat mellan 1 och 12 timmar med förhöjt ICP innan man har valt att dekomprimera patienten. Och där ser man lägre mortalitet förvisso men fler med graft nedsatt neurologisk funktionsnivå. Uh, den studien kan man möjligen kritisera därför att um, det finns ju ganska stor skillnad mellan de som haft ett högt ICP i en timme och de som haft ett högt ICP i tolv timmar. Tänker jag åtminstone. I outcome. Va? Uh, men det här har gjort att den här metoden på traumapatienter inte är lika självklar som den var tidigare. Och uh, vad ska man säga? världen har väl inte riktigt bestämt sig kring hur vi ska förhålla oss till de här två stora studierna. Det är nog fortfarande så att vissa dekomprimeras men det kanske är till priset av att man överlever men får en ganska kraftigt nedsatt neurologisk funktionsnivå. När vi inte neurointensivvårdar de här patienterna så kan man ju då behöva överväga lite sådana klassiska metoder som manitol och hyperventilation. Och så. Och då ska man komma ihåg att det här är bara kortvarig överbryggande behandling vid cp och hotande inklämning. Det är ingenting vi ska syssla med i långtidsbruk. Barbituratsedering som också är en gammal klassiker inom neurointensivvård det är egentligen en sistahandsbehandling om man har en refraktär icp så att Diopetalinfusion till, till exempel det är oftast längst ner i en behandlingsalgoritm. Och, man har då både i de här EBIC guidelines och snarare då Brain trauma foundation som är en li väldigt livaktig amerikansk organisation som ger ut guidelines för traumatisk hjärnskada som kommer med den fjärde utgåvarna av sina guidelines 2016, faktiskt höjt ICP-gränsen något från tidigare 20 till 22. Men i princip ligger det i samma område. ICP, Varaktiga ICP-stegringar över den nivån bör man behandla. Och sen kan man eh, antingen överväga att lätt ventilera patienterna som man gör i EBIC-guidelines, men jag tror att där har vi, det har hunnit hända en del på de här 20 åren. Vi siktar nog mer mot normaventilation om man inte har Eh, ICP-problem för att risken med hyperventilation är ju att vi riskerar en ökad iskemi på grund av den vasokonstruktion som man kan få. Så att vi brukar ofta sikta på ett PCO2 omkring 5. Eh, Hyperkapningen kan ju förstås leda till en ICP-stegring via en ökad cerebral blodvolym. Men har man en ICP-monitor då kan man förstås kosta på sig lite högre PCO2-värden bara man vet vad man gör. Så det är inget absolut förbud mot det men man, man måste hela tiden vara beredd på att det kan leda till ett ICP-problem. För att återgå till lite av kurvorna då, så är det ju förstås så att den här koldioxidreaktiviteten den är ju ganska linjär utom i ytterfallen kan man säga. Man har en, i princip ett linjärt samband mellan ett PCO2 på 2,7 och 10,6 kilopascal. Men man ska komma ihåg den här risken för i när om man hyperventilerar patienter kraftigt. Det gör vi i princip bara under kraniotomier på neurooperation och då ska man göra det kortvarigt. Ska man hyperventilera patienter under längre tid då bör man ha en monitor av den cerebrala oxygeneringen. Man kan också komma ihåg att hypoxi leder till en tydlig vasodilatation i ett försök att bevara det cerebrala blodflödet. Och den här vasodilatationen som började redan vid ett PO2 på 7,5 den leder, eller riskerar att leda till en ICP-stegring. Så att patienterna ska vara normoxiska kan man väl säga. Om man försöker jämföra allmän intensivvård och neurointensivvård så är det så att inom den allmänna intensivvården har vi i Sverige och Skandinavien i alla fall ganska korta vårdtider med ett par tre dagar och vi har lungproduktiv ventilation med låga tidalvolymer och ibland permissiv hyperkapné. Ofta är det en primär andningsvikt som föranleder att patienten kommer till intensivvården och vi har oftast understödda ventilationsmetoder med tryckkontroll, tryckunderstöd och NAVA till exempel. Inom neurointensivvården har vi oftast längre vårdtider och det kan röra sig om 7-14 ibland längre tid. Även här försöker vi tillgripa lungprotektiv ventilation, det är det som är rekommenderat. Men med kontrollerad norm och skulle jag säga då. Det är sällan en primär lungsvikt som förenleder att patienten läggs på en neurointensivvårdsenhet. men däremot är ventilatorassocierade pneumonier mycket vanligare. Riktigt orsaken till det är svårt att svara på, det finns nog väldigt många orsaker men det är en betydligt högre förekomst än inom allmänintensivvården. Vi behandlar oftast de ICP-instabila patienterna med volymkontrollerad tryckstyrning. Det finns inte jättemycket evidens för det, det finns en liten norsk studie som visar att det är lättare att hålla stabila PCO2-värden på det sättet. Men så snart man är ICP-stabil så kan man oftast gå över på understödda ventilationsmoder. När det gäller vätskebehandling på de här patienterna så kom det en ganska intressant artikel här i våras av Oddo och kompani här, Essicums konsensuspanel. Och den rekommenderar tydligt att man ska ge kristalloider som underhållsvätska och avstå från albumin både som underhållsvätska och resusciteringsvätska. Det har väl kanske inte slagit ner som en bomb i community riktigt men det ställer ju till exempel Lundabehandlingen lite grann på kant va? för att den baseras mycket på albuminersättning och att hålla albuminnivåerna på hög, höga. Va? Då får man komma ihåg att det här är inte är utprövat riktigt på patienter som har behandlats med Lundamodellen men det gör nog att man måste vara lite extra försiktig om man ska ge patienter albumin och tänka sig för en extra gång. Så att grundkonceptet är nog ändå utifrån den här riktlinjen kristalloider för resuscitering. Sen kan man fundera över vilka kristalloider man ska ge. Vi kan återkomma lite grann till det. När det gäller osmobehandling så har vi i princip manetol och hypertont koksalt att använda sig av. Och Hypertont koksalt det finns ju lite olika spädningar. Oftast gör man sin egen spädning. Vi brukar ha 3 vi tycker den är enkel. Man kan också överväga att använda karbamid eller urea men det är också verkligen en akut behandling som vi ibland bara ger på neurooperation om det håller på att gå fullständigt i pipan. Och osmobehandling är också en väldigt kortvarig överbryggande behandling i väntan på dekompressiv åtgärd. I synnerhet manitol ska man inte använda i långtidsbruk. Hypertont koksalt kan man ibland behöva använda för att upprätthålla serumosmolaliteten men då måste man vara noga med att kolla just serum och urinosmoralitet på de här patienterna. Olika kliniker och olika behandlingstraditioner. det finns inga tydliga guidelines för att det ena är bättre än det andra utan det brukar oftast vara så att man är ett, antingen ett manitolställe eller man är ett hypertont koksaltställe. Och ibland kan man försöka ändra det där lite grann. Här i Linköping har vi länge varit ett manitolställe, jag håller på att försöka fasa in hypertont koksalt. Lite gärna de senaste åren och det går ganska bra. Men vi får väl se vad framtiden utvisar. Jag tror att framtiden ligger i det hypertona koksaltet. För om man tänker på historiken här så kom karbamidet på 50-talet och mannitolet i skiftet 60-70-tal. Och sen kom hypertona här i 80-90-talet. Jag tror att den är den modernaste metoden ändå. De flesta kliniker har en protokollstyrd behandling av ICP och CPP. Det här är Cambridge protokoll från Edinburghs Hospital och då har man liksom en stegvis behandlingsalgoritm där man trappar upp utifrån hur stort problemet är. Om man fortfarande har ett högt ICP eller ett dåligt cerebral perfektionstryck och där underlättar behandlingen väldigt mycket. Eh, protokollen ser lite olika ut förstås på vilket sjukhus man arbetar på men de flesta har någon typ av protokoll i den här riktningen. Ja. Kan man vårda kontusioner på hemmors Det här är en ganska vanlig patient. Riktigt så här svåra kontusionsblödningar vårdar man nog inte på sin hemmors iva Men ni har säkert alla varit med om att man har ringt kring en patient som har ramlat slaget i huvudet och har lite subfrontala kontruktioner. RLS2 GCS13. Måste man skicka den till neurosjugen eller inte? Neurosjugen vill inte ta emot den. Då blir den kvar på hemmors iva Hur ska man göra med dem? Ja, bra fråga. Har ni några förslag? Det brukar vara en sån här grej som ställer till lite frustration. Va? Man vill inte gärna ha de här patienterna hemma i synnerhet inte om de är sövda för att de har en aspirationspneumoni samtidigt. Då är det lite svårt att veta vad man har dem. Man får tänka lite praktiskt där och försöka få lite rekommendationer från neurokirurgen om hur man ska handlägga dem. Man kanske ska väcka dem för status tre gånger per dygn, en gång per pass för att ha en lättare monitorering av hur man, hur man har det med neurologisk status. Täta CT-kontroller brukar man behöva göra och just på kontusionen så är det oftast först 6 timmar, 12 timmar, 24 timmar tills man når ett svullnadsmaximum efter en 3-4 dygn. Sen kan man undra hur man ska monitorera. Pupiller är ju en hörnsten förstås, arteriellt blodtryck. Kanske en nirs för att mäta cerebrala oximetrin. Kanske kan man följa ICP med optikusskida diameter eller transkraniell doppler. Det finns ju en del surrogatmått för intrakraniellt tryck. De är inte exakta men har man ingen intraparentriomatös tryckmätare eller ventrikeldrän vilket man ju inte har då, då får man tillgripa second best och det här kan nog vara användbart i vana händer. Sen behöver man förstås fundera över att ha en bra transportväg och, och transportöverenskommelser till neurokirurgen om den här patienten försämras. Opticus närskiddiameter, kanske några av er redan använder. Det är en metod som har kommit mycket de senaste åren. En ultraljudsbaserad metod där man mäter vidden av Opticus nervskida här 3 mm bakom inträdet i ögat. Var katoff finns för ett förhöjt ICP är man inte riktigt säker på men i princip ligger det nog omkring 5 mm vidd. Så har man en vidare Opticus än 5 mm, då kan det indikera ett ICP över 20. Det är en lätt metod att använda så att om den stämmer och håller måttet över tid så är det här väldigt användbart förstås. NIRS kanske ni har sett då, de finns ju här ute i eh, foajén och visar sina grejer. Va? Men, um, det kan ju vara någonting som kan hjälpa oss lite grann. Det finns också en hel del kritik mot att den här metoden inte är så specifik som vi tror just inom never vård. Det finns en del publikationer på att det kan stämma överens med dåligt cerebralt blodflöde. Men om det kan utesluta nedsatt cerebralt blodflöde det är det viktigaste. Det är inte lika säkert ännu. Vi måste bara titta lite gärna på det här med autoregulation också förstås. För det är också en viktig del förstås. Och den här kurvan känner de flesta igen. Autoregulationen syftar ju till att hjärnan vill bevara sitt cerebrala blodflöde oavsett vilket cerebralt perfektionstryck man har. Och det finns två sådana här limits oftast. Då brukar man säga att under ett cerebralt perfektionstryck på 50-60 någonstans då börjar det cerebrala blodflödet sjunka därför att kärlen är maximalt dilaterade. De kan inte dilatera mer utan nu kollapsar de på grund av att blodflödet blir för dåligt. Och det finns en övre gräns när man kommer upp på ett cerebralt perfusionstryck över 150 när kärlen i vanliga fall då är maximalt vasokonstringerade för att ändå hålla cerebrala blodflöde på samma nivå. Men här pressas kärlen upp till en större vidd och man ökar blodflödet genom att trycket stiger. Eh, när det gäller just autoregulationsmonitorering har det kommit ganska mycket data de senaste åren. Det finns en aktiv grupp i Cambridge som jobbar rätt mycket med det här att kunna monitorera den cerebrala autoregulationen. Och Det här är kanske ingenting vi gör första dygnet men ganska snart på neurointensivvården börjar man på vissa ställen följa det här och det tror jag kommer att vara vanligare framgent. Man kan titta på det här, det är lite jobbig bild det här för det är lite liten graf och så men vi kan börja titta på den nedre för att se om vi kan förstå vad det visar. Va? Om man har en intakt autoregulation, då är det ju så att ju högre blodtryck patienten får desto lägre blir ICP därför att då får man en vasokonstriktion av sina blodkärl de upptar en mindre cerebral blodvolym och ICP går ner. Och då får man en kurva som sluttar neråt om man sätter av ICP mot arteriellt blodtryck och får ett negativt PRX som det kallas för pulsreaktivitetsindex. Eller tryck, tryckreaktivitetsindex, pressure reactivity index. Har man däremot en utslagen autoregulation, då är det så att om man ökar blodtrycket på den patienten då ökar också ICP. Därför att då följer den här autoregulationskurvan som egentligen ska ha en platåfas. Den har ingen platå utan den följer slaviskt perfusionstrycket. Så att ökar man trycket då ökar det bara blodflödet på grund av att blodkärlen blir utspända och intrakrangella trycket ökar också. Så då får man en uppåtriktad kurva på det där sättet istället och det här PRX-värdet blir positivt. Och det där kan man se väldigt tydligt på NIVA-patienter om man höjer eller sänker linjerna, till exempel. Oftast om de har en intakt eller utslagen autoregulation. Det här syftar ju på hela hjärnans autoregulation, så det är ett globalt mått förstås. Då, kan man, då har de utvecklat en metod för att sätta av det här värdet mot cerebrala perversionstrycket. Så när man har det här tryckaktivitetsindexet så kan man sätta det på ena grafen här och så sätter man CPP på den andra X-axeln. Då kan man beräkna fram det man kallar för ett optimalt cerebralt perfektionstryck som optimerar den cerebrala perfektionen. Och det är när man får ett så lågt PRX-värde som möjligt så att det här beskriver en U-formad kurva. Så ju mer negativa PRX-värden man har desto mer välfungerande autoregulation har man enligt den här beräkningsmetoden. Det är ganska intressant teoretiskt i alla fall och det bygger ju på den här autoregulatoriska feedbackmekanismen som om den fungerar funkar i en cirkel. Va? Har man ett sänkt cerebralt perfektionstryck då får man en reaktiv vasodilatation för att bevara det cerebrala blodflödet. Den här vasodilatationen är ju bra för den bevara blodflödet men den riskerar att öka, eller den ökar den cerebrala blodvolymen. Och den ökade cerebrala blodvolymen är ju inte alltid bra för det kan öka ICP. Och ett ökat ICP i sin tur leder till ett sänkt cerebralt perfektionstryck för CPP bestäms av MAP minus ICP. Så ökar ICP och MAP är detsamma, ja då sjunker det cerebrala perfektionstrycket. Ja, och då är minst, får man en ytterligare vasodilatation och en ännu mer ökad cerebral blodvolym och ett ännu högre ICP och sen är det liksom den här negativa karusellen igång. Så det man behöver göra då det är att höja det cerebrala perfektionstrycket för då får man en reaktiv vasokonstruktion, en minskad cerebral blodvolym och ett sänkt ICP som leder till att det cerebrala perfusionstrycket ökar ännu mer vad så man är in i en positiv spiral. Så det här är grundtanken bakom varför hela det här fungerar. då. Om det fungerar, om autoregulationen är intakt. För det är ju inte alltid den är det. Det återstår väl att visa om det här kommer leda till förbättrade outcome. Det pågår en stor studie där man jämför de cerebrala det CPP-värden man får ifrån den här beräkningsmetoden med de som rekommenderas enligt guideline Så får vi se vad det visar sen. Cogitate heter den studien och den inkluderar just nu ifrån olika center i Europa. Men varför är det dåligt med ett lågt mapp då? Ja, om vi tänker oss att man har en bevarad autoregulation här. Så får man ett sänkt medelartärtryck. Ja, man får en vasodilatation, Ja, som vi var inne på. Och ett ökat ICP. Ökat ICP är generellt eh, inte bra då va. Har man en utslagen autoregulation, ja då leder man en sänkt mapp till ett dåligt blodflöde och kemirisk. För att hjärnan kan inte reglera sitt blodflöde i och med att autoregulationen är utslagen. Så det man behöver göra va, det är att höja medelartärtrycket. Fungerar autoregulationen då leder det till en reaktiv vasokonstruktion. ICP sjunker och det är det vi vill återkomma i det avseendet. Men det finns den här risken för ökat kapillärläckage och ett ökat ödem och risk för ökad ICP i slutändan om vi skruvar upp blodtrycket för mycket på de här patienterna. Har vi å andra sidan en patient med en utslagen autoregulation, ja då är det ännu större risk för läckage. Va? Så vi vill höja mappet men kanske bara måttligt. För då får vi en måttligt förhöjd cerebral bordbrym, måttlig ICP-stegring men ett bevarat cerebralt blodflöde och bara en måttlig risk för kapillärläckage. Så att det här med om autoregulationen fungerar eller inte och var i hjärnan den fungerar det har nog en rätt så stor betydelse om man ska försöka och skräddarsy behandlingen för de här patienterna. Och vi är inte riktigt där ännu, det ligger lite grann i framtiden. Men jag tror att vi kommer att försöka styra vår behandling ännu mer utifrån det här om vi nu kan monitorera autoregulationen på ett bättre sätt. Det har vi inte kunnat göra förut. Jag tänkte nämna någonting också om natriumrubbningar. Det brukar inte inträffa det första dygnet men ett litet, litet utsteg bara från det som kommer tidigt. Det är ju nämligen bread and butter inom neurointensivvård. Alla patienter har påverkat natrium kan man säga. Antingen är det för högt eller så är det för lågt. Man kan aldrig vara riktigt nöjd och de tre tillstånd som är riktigt vanliga det är de här. Diabetes in siprus, cerebral salt wasting och SCADH. De ser man i lite blandad förekomst men om man gör en väldigt snabb och enkel tabell över dem på det här sättet så, så kan man försöka dela upp dem på de som har en ökad diures, ju diabetes insipidus eller salt wasting. Så att har man en patient som kissar 300-500 ml i timmen ett par timmar i rad då är det oftast något av de här två tillstånden. Då brukar jag titta, nästa steg brukar titta på natriumet, är det högt eller lågt? För är det en insipidus patient då ska de ha ett högt natriumvärde. Är det inte det eller ett lågt värde då är det mycket troligare att det är en saltförlust, va? cerebral salt wasting. Sen kan man titta lite grann på volymstatus på patienterna. Det skiljer sig inte åt på de här patientgrupperna. Men man kan titta på urinosmoralitet. Därför att eh, diabetes patienterna de gör sig inte av med natrium utan de har lågt urin-natrium, låg, låg urinosmoralitet. Medan salt wasting patienterna, ja de förlorar ju salt, det har man ju i begreppet. Va? Så att då har de ett högt natrium och ett högt urinosmoralitet. Behandlingen på den första gruppen är inte sällan minerin bland vatten då, för att i sonden i till exempel. Och eh, Behandlingen på salt wasting brukar vara vätskeersättning, ofta hypertont koksalt och ibland F för att retinera lite mer natrium i njurtuberna. Sen finns det här andra tillståndet med SCADH och SCADH då har man inte någon stor diures, utan det är inte den patienten man uppmärksammar för att de har en hög diures precis. Utan de har låg diures oftast, det är ju ett vätskeretentionssyndrom. Så de har en låg, en liten diures. Men den diuresen de har är ofta full i både natrium och därmed en hög osmolaritet också. De är hyper, na, hypervolema eller ibland normovolema och har ett lågt serumnatrium också. Så att de här två grupperna är likadana vad gäller serumnatrium men olika när det gäller diuresen. Och här brukar ju behandlingen oftast rekommenderas vara vätskekarens. Det fungerar inte jättebra på intensivvårdspatienter alltid. Det kan fungera på vårdavdelningspatienter. Men eh, där blir det ibland frågan om något sån här 12-aptan läkemedel som samska till exempel. Nu är det så himla dyrt så man brukar behöva fråga endokrinologen innan man får sätta in det. Men men eh, jag tycker nog att man oftare ser de här två tillstånden just inom neurointensivvård. Men där finns det lite olika åsikter och det beror lite grann på hur noggrant man diagnostiserar de här också. Så att ofta får man ta serum och urin serum och Det är vanligt. Jag skulle vilja slå ett slag för amplitudintegrerat EEG också eller kontinuerligt EEG. Hur många av er har kontinuerligt EEG på era intensivvårdsavdelningar? Nervus till exempel. Det är en framtidsgrej inom både allmän intensivvård och neurointensivvård. Eh, vi har lärt oss i EKG-tolkning och det finns massor av applikationer för EKG och an, liksom, automattolkningar. När det gäller EEG ligger vi fortfarande efter men där kommer det väldigt mycket nu. Databaserade tolkningsstöd och såna här amplitudintegrerade grafer. Inte minst på status epilepticus kan man se här att det här är en patient som ligger och krampar och får sådana här valvbågar i, i det amplitudintegrerade EG. Men även på sepsispatienter som inte sällan har icke-konvulsiv status och förstås på neurotraumapatienterna som ofta har krampepisoder som inte alltid syns kliniskt. Så att jag tror att det här kommer bli mycket vanligare men det kräver en större uppbackning från våra neurofysiologer att de kan hjälpa oss att tolka det här dygnet runt och kanske ha en nationell beredskap för det. Och det tror jag kommer men det har, det har varit lite trögt för att de är vanare att jobba på labb och inte så mycket bedside förstås. Men det är inte omöjligt att lära sig själv heller. Det finns som sagt en del enkla såna här applikationer så att jag tror att vi kan själva bli bättre på det även om råkurvan förstås eh, ser jättekrånglig ut Och man inte kan tolka den kanske så mycket som man skulle önska.